att Oremo har rejält ont. Landar illa i inledningen av matchen. Och Gävle som redan saknar Dio Williams har Oremo liggande där nu på gräset. Ser riktigt illa ut. Ja, såg inte alls bra ut. Precis framför oss här Jeppe och försöker stå på det där, försöker gå igång det, men väljer att lägga sig ner och minerna såg riktigt dåliga ut. Det är ju nästan matchens första duell. Aj, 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 aj. Ser du, Jon, är det någon typ av vridning han får där? Det såg nästan så ut. Ingen bra känsla i kroppen när man ser den där vridningen. Däremot så kikar på alla inblandade. Det har inte varit den här berömda vispen som man brukar göra tecknet för byta än i alla fall. Nej. Helt klart olyckligt i en omgång som vi har kryllat av skador. Säkerligen en del till följd av det täta spelschemat. Ja. Nu snart uppehåll i Allsvenskan. Och då är det ju EM-slutspel som väntar. Britta Hjälte också som når skrabb med passningen. Då är Ofori riktigt kvick i fötterna. Ja, vaket av Ofori som räddar upp det där från en blind situation. Man ser Simon Skrabb så fort han får ner bollen på inne på fötterna så är det en helt annan sak. Jävla första delen tyckte jag hade väldigt svårt att hitta honom. Man hittar den i luften bara i princip och är det naturligtvis chanslös mot Per Karlsson. Nishizaki, Avdic på insidan som vi inte sett så mycket av. Andra delen av den här första halvleken. Nej. Skrabb ligger kvar. Första halvleken är färdigspelad. Det är 0-0 mellan Gävle och AIK efter 47 minuters spel. Ja, relativt tam halvlek får vi ändå säga. AIK börjar bäst tycker jag. Gävle kommer in i lite mer och jämnar ut det lite grann under den andra delen av halvleken. Skrabb försökte haka upp och få det där på slutet och så gjorde han silla i samband med det. Ja, så lite konstigt ut. Jag undrar om man får en låsning i ryggen. Kändes inte som någon distinkt lårkaka eller någonting sånt, utan mystisk skada. Ja, Roger, får vi höra dina funderingar?